Vi er klar med aftens næstsidste kamp og pro-kamp nummer 2. Det er let sværvægt ind til 93 kilo. Første bur, den blå hjørne, så går du mod Jacek Rolinski. Jacek Rolinski från Polen gör sig redo för en match mot Martin Hamlet. Tar den här matchen på kort varsel också. Har just nu en vinst, två förluster. Nu hoppar vi upp till lätt tungvikt. Tränar för Galashiel Scottish Borders Training Station. Som sagt, gått 3 stycken matcher, vunnit 1 och förlorat 2. Modstander til bordet i det røde hjørne. Her kommer Martin Hamlet. Her kommer han, Martin Hamlet fra Norge. Og Frontline Academy. Vi har sett honom her i Sverige några gånger då han har fightat på Superior. Og han har 3 vinster. Ingen förlust, varav 2 knockouter och 1 submission-vinst. Han har faktiskt gått alla sina matcher på Superior. Jag fick för mig att det var 2, men det var faktiskt alla 3. Första matchen var en knockout i rond 2. Andra matchen var en submission-vinst 2-20 i rond 1. Och nu senast var då en vinst 2-45 i den första ronden. Och den var en TKO. Jag vet att den här herren har även varit över en vända i Vegas och haft ett möte med herr Dana White himself. Jag tänker mig att Dana har sagt fixa några vinster till sen unge man blir det en vända till UFC. Introducerer først i det blå hjørne. Han har på at komme på en sejr og 2 nederlag. Fra Team Lars Lidjepol, vi er Galashiel Scotland, mine damer her, Jacek Rolinski! Hans modstander i det røde hjørne. Han har perfekt rekord på 3 sejre, ingen nederlag. Fra Frontline Academy i Norge, Martin Hamlet! Fighters! Obey my commands at all times and protect yourself at all times. Any questions? Back up to your corners. Nu kör vi. Nu kör vi. Move to your corner. Back up. Martin Hamlet i helt svarta shorts. Jacek Rolinski i de svartröda. Där är vi igång. Rolinski. Ja, Hamlet har en laddad höger. Det råder ingen tvekan om vad han gör just nu. Han letar efter ett knockoutslag.
leder just nu in mot buren, söker clinchen. Och där åker Rolinski ner på backen. Side position för Hamlet. Lite korta armbågar och slag där från Hamlet. Ja, han side choke. Oj, vad snyggt passerat! Vad snyggt passerat! Rolinski försöker försvara. Just nu kan han faktiskt andas, men den där tycks åt... Det är över, han har somnat. Det är klart. Rolinski somnade. Oj, Martin Hamlet! Kan knappt ha gått en minut. Vilket snyggt avslut av Martin Hamlet. Ja, huvudkortet rullar på riktigt snabbt. Vi har en match kvar här. Wow, Martin Hamlet. Det där var riktigt snyggt gjort. Han verkligen hoppade över till sidechoket. Och Rolinski såg lugn ut, som att han fick luft. Vilket han fick. Men det var ett litet tryck bara. Boom! Och sen var det över. Sen hade han somnat. Martin Hamlet hade kunnat gått en match till direkt efter det här. För jag tror inte Rolinski fick in en enda träff på honom. Vi skal have gjort det officielt. Vinder af kampen i første runde. Vi er sidechoke Martin Hamlet! Här har vi reprisen. Snabbt överhopp. Och så squeezade han till. Och man ser honom sjunker ner med höften där. Och där somnar. Får se från den här vinkeln igen. Kopplar in den. Hoppar över. Han läste inte det där alls, Rolinski. Här är det lugnt. Sen sjunker han ner med höften. Och där är Rolinski borta. Väldigt, väldigt snyggt jobbat av Martin Hamlet. Det där är sidechoke deluxe som han skickade in.